Byggnad. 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 Till. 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 Långsam. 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 Ben. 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 Bank. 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 Dimma. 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 Under. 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 Viska. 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 Kaka. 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 Förorena. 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 Byggnad. Byggnad. Till. Till. Långsam. Långsam. Ben. Ben. Bank. Bank. Dimma. Dimma. Under. Under. Viska. Viska. Kaka. Kaka. Förorena. Förorena. Annan. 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 Unge. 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 Anledning. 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 Öra. Öra. Öra.
Öra. För. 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 Vara. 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 Miljö. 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 Halv. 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 Lyssna. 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 Stolt. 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 Annan. Annan. Unge. Unge. Anledning. Anledning. Öra. Öra. För. För. Vara. Vara. Miljö. Miljö. Halv. Halv. Lyssna. Lyssna. Stolt. Stolt. Maskin. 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 Bi. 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 Trevlig. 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 Tretton. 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 Cykel. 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 Verka. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Studie. Studie.
Studie. Studie. Farlig. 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 Rakt. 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 Maskin. Maskin. Bi. Bi. Trevlig. Trevlig. Tretton. Tretton. Cykel. Cykel. Verka. Verka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Studie. Studie. Farlig. Farlig. Rakt. Rakt. Vård. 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 Hård. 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 Väder. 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 Måla. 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 Stark. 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 Sax. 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 Fru. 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 Enkel. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. B. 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 Vård. Vård. Hård. Hård. Väder.
Väder. Måla. Måla. Stark. Stark. Sax. Sax. Fru. Fru. Enkel. Enkel. Hålla med. Hålla med. B. B. Nå. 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 Ljud. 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 Majs. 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 Säkerhet. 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 Duktig. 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 Hemlighet. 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 Styrelse. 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 Lämna. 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 Parkera. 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 Nå. Nå. Ljud. Ljud. Majs. Majs. Säkerhet. Säkerhet. Duktig. Duktig. Hemlighet. Hemlighet. Styrelse. Styrelse. Lämna. Lämna. Och. Parkera. Parkera.
Ledare. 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 Ha. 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 Frisyr. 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 Ringa. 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 Blockera. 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 Himmel. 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 Tro. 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 Soppa. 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 Bära. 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 Ledare. Ledare. Ha. Ha. Frisyr. Frisyr. Ringa. Ringa. Blockera. Blockera. Himmel. Himmel. Ö. Ö. Tro. Tro. Soppa. Soppa. Bära. Bära. Natur. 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 Här. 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 Känd. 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 Föreslå. Föreslå. Föreslå.
Föreslå. Kontrollera. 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 Fråga. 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 Boll. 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 Bli. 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 Storlek. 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 Välja. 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 Natur. Natur. Här. Här. Känd. Känd. Föreslå. Föreslå. Kontrollera. Kontrollera. Fråga. Fråga. Boll. Boll. Bli. Bli. Storlek. Storlek. Välja. Välja. Sätta. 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 Mitten. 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 Flyta. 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 Snö. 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 Morgon. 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 Faktum. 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 Ursäkt. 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 Vild. Vild.
Vild. Vild. Som. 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 Fantastiskt. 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 Sätta. Sätta. Mitten. Mitten. Flyta. Flyta. Snö. Snö. Morgon. Morgon. Faktum. Faktum. Ursäkt. Ursäkt. Vild. Vild. Som. Som. Fantastiskt. Fantastiskt. Främre. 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 Också. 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 Semester. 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 Bemästra. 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 Välkommen. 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 Skal. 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 Teleskop. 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 I. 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 Hörn. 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 Viktig. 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 Främre. Främre. Också. Också. Semester.
semester, bemästra, bemästra, välkommen, välkommen, skal, skal. Teleskop. Teleskop. I. I. Hörn. Hörn. Viktig. Viktig. Karaktär. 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 Verklig. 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 Honung. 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 Dikt. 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 Soldat. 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 Hink. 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 Blåsigt. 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 Framtida. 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 Dåtid. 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 Häst. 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 Karaktär. Karaktär. Verklig. Verklig. Honung. Honung. Dikt. Dikt. Soldat. Soldat. Hink. Hink. Blåsigt. Blåsigt. Framtida. Framtida. Dåtid. Dåtid. Häst. Häst.
Flygplan. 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 Ibland. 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 Glida. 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 Passera. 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 Marknadsföra. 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 Vit. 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 Rektangel. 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 Sida. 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 Låta. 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 Mörk. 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 Flygplan. Flygplan. Ibland. Ibland. Glida. Glida. Passera. Passera. Marknadsföra. Marknadsföra. Vit. Vit. Rektangel. Rektangel. Sida. Sida. Låta. Låta. Mörk. Mörk. Söka. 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 Resa. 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 Trafik. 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 Fröken. Fröken. Fröken.
Fröken. Skada. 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 Vem. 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 Flitig. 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 Exempel. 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 Tvål. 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 Dryck. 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 Söka. Söka. Resa. Resa. Trafik. Trafik. Fröken. Fröken. Skada. Skada. Vem. Vem. Flitig. Flitig. Exempel. Exempel. Tvål. Tvål. Dryck. Dryck. Väg. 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 Hela. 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 Se. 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 Snöig. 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 Ner. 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 Ingen. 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 Ge råd. Ge råd. Ge råd. Ge råd. Stor. Stor.
Stor. Stor. Huvud. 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 Jag själv. Jag själv. Jag själv. Jag själv. Väg. Väg. Hela. Hela. Se. Se. Snögg. Snögg. Ner. Ner. Ingen. Ingen. Ge råd. Ge råd. Stor. Stor. Huvud. Huvud. Jag själv. Jag själv. Tur. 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 Våldsam. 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 Höra. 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 Sedan. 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 Släppa. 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 Upptäck. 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 Rymden. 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 Feber. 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 Sälja. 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 Klubb. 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 Tur. Tur. Våldsam. Våldsam. Höra.
höra. Sedan. Sedan. Släppa. Släppa. Upptäck. Upptäck. Rymden. Rymden. Feber. Feber. Sälja. Sälja. Klubb. Klubb. Du. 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 Tillsammans. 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 Djur. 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 Steka. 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 Köpcenter. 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 Rapportera. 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 Från. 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 Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Kom ihåg. Webbplats. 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 Samla. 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 Du. Du. Tillsammans. Tillsammans. Djur. Djur. Steka. Steka. Köpcenter. Köpcenter. Rapportera. Rapportera. Från. Från. Kom ihåg. Kom ihåg. Webbplats. Webbplats. Samla. Samla.
Kalkon. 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 Banan. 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 Vita. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Konstig. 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 Snabb. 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 Värma. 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 Tacka. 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 Tidigt. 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 Solig. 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 Kalkon. Kalkon. Banan. Banan. Vita. Vita. Glömma bort. Glömma bort. Konstig. Konstig. Snabb. Snabb. Värma. Värma. Tacka. Tacka. Tidigt. Tidigt. Solig. Solig. Regnig. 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 Bibliotek. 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 Biljett. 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 Manlig. Manlig. Manlig.
Manlig. Huvudstaden. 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 Komma. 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 Utländsk. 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 I närheten. I närheten. I närheten. I närheten. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Volontär. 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 Regnig. Regnig. Bibliotek. Bibliotek. Biljett. Biljett. Manlig. Manlig. Huvudstaden. Huvudstaden. Komma. Komma. Utländsk. Utländsk. I närheten. I närheten. Därför att. Därför att. Volontär. Volontär. Forskare. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Temperatur. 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 Fånga. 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 Marschör. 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 Betyda. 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 Kommunicera. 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 Vanligtvis. Vanligtvis.
Vanligtvis. Vanligtvis. I kväll. I kväll. I kväll. I kväll. Drake. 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 Forskare. Forskare. Reste sig. Reste sig. Temperatur. Temperatur. Fånga. Fånga. Marschör. Marschör. Betyda. Betyda. Kommunicera. Kommunicera. Vanligtvis. Vanligtvis. I kväll. I kväll. Drake. Drake. Snäll. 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 Mor. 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 Åsikt. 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 Programmerare. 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 Pengar. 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 Imponera på. Imponera på. Imponera på. Imponera på. Fortfarande. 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 Affär. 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 Medan. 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 Lilja. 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 Snäll. Snäll. Mor. Mor. Åsikt.
Åsikt. Programmerare. Programmerare. Pengar. Pengar. Imponera på. Imponera på. Fortfarande. Fortfarande. Affär. Affär. Medan. Medan. Lilja. Lilja. Mjuk. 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 Runda. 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 Måne. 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 Ängel. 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 Pussel. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Distrikt. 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 Lektion. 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 Särskild. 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 Känna. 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 Mjuk. Mjuk. Runda. Runda. Måne. Måne. Ängel. Ängel. Pussel. Pussel. Tecknad serie. Tecknad serie. Distrikt. Distrikt. Lektion. Lektion. Särskild. Särskild. Känna. Känna.
Bygga. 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 Servitör. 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 Sten. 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 Uppsättning. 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 På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? På vilket sätt? Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Tappar bort. Insekt. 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 Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Ett huvud. Respekt. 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 Kock. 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 Bygga. Bygga. Servitör. Servitör. Sten. Sten. Uppsättning. Uppsättning. På vilket sätt? På vilket sätt? Tappar bort. Tappar bort. Insekt. Insekt. Ett huvud. Ett huvud. Respekt. Respekt. Kock. Kock. Alla. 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 Brun. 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 Cirkel. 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 Ny. Ny. Ny.
Ny. Molning. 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 Här. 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 Konstnär. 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 Ägare. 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 Torr. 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 Ärliga. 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 Alla. Alla. Brun. Brun. Cirkel. Cirkel. Ny. Ny. Molning. Molning. Här. Här. Konstnär. Konstnär. Ägare. Ägare. Torr. Torr. Ärliga. Ärliga. Materia. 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 Natt. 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 Mål. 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 Moln. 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 Klar. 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 Fast. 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 Egen. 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 Ensam. Ensam.
ensam, ensam, hål, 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 hål. Subtrahera, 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 subtrahera. Materia, materia. Natt, natt. Mål, mål, målen, målen, klar, klar, fast, fast. Egen, egen, ensam, ensam, hål, hål, subtrahera, subtrahera. Ljus, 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 ljus. Yoga, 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 yoga. Affärsman, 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 affärsman. Utanför, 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 utanför. Tryck, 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 tryck. Svag, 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 svag. Genom, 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 genom. Kasta, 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 kasta. Förare, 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 förare. Träd, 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 träd. Ljus, ljus. Yoga, yoga. Affärsman,
Affärsman. Utanför. Utanför. Tryck. Tryck. Svag. Svag. Genom. Genom. Kasta. Kasta. Förare. Förare. Träd. Träd. Skynda. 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 Något. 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 Hund. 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 Rik. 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 Hälsa. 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 Fabel. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kontorist. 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 Låna. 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 Behöver. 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 Skynda. Skynda. Något. Något. Hund. Hund. Rik. Rik. Hälsa. Hälsa. Fabel. Fabel. Ha kvar. Ha kvar. Kontorist. Kontorist. Låna. Låna. Behöver. Behöver.
Medicin. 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 Fall. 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 Sömnig. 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 Hjälm. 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 Skådespelare. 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 Färsk. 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 Dölj. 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 Kall. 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 Måltid. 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 Misslyckas. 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 Medicin. Medicin. Fall. Fall. Sömnig. Sömnig. Hjälm. Hjälm. Skådespelare. Skådespelare. Färsk. Färsk. Dölj. Dölj. Kall. Kall. Måltid. Måltid. Misslyckas. Misslyckas. Klass. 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 Löpare. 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 Lyda. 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 Återvinna. Återvinna. Återvinna.
Återvinna. Svans. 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 Brand. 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 Snögubbe. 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 Avfall. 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 Koppla av. Koppla av. Koppla av. Koppla av. Klass. Klass. Löpare. Löpare. Lyda. Lyda. Återvinna. Återvinna. Svans. Svans. Brand. Brand. Snögubbe. Snögubbe. Avfall. Avfall. Koppla av. Koppla av. Överlevnad. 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 Skaka. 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 Tänka. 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 V. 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 Bra. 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 Rinnande. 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 Hälsosam. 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 Fordon. Fordon.
Fordon. Fordon. Advokat. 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 Jord. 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 Överlevnad. Överlevnad. Skaka. Skaka. Tänka. Tänka. V. V. Bra. Bra. Rinnande. Rinnande. Hälsosam. Hälsosam. Fordon. Fordon. Advokat. Advokat. Jord. Jord. Redan. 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 Favorit. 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 Få. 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 Född. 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 Klänning. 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 Jaga. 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 Bort. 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 Skicka. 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 Elektrisk. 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 Kontor. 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 Redan. Redan. Favorit. Favorit. Få.
Få. Född. Född. Klänning. Klänning. Jaga. Jaga. Bort. Bort. Skicka. Skicka. Elektrisk. Elektrisk. Kontor. Kontor. Tur. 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 Ja. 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 Bror. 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 Rök. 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 Händelse. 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 Gråta. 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 Gräv. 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 Hända. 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 Säker. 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 Gud. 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 Tur. Tur. Ja. Ja. Bror. Bror. Rök. Rök. Händelse. Händelse. Gråta. Gråta. Gräv. Gräv. Hända. Hända. Säker. Säker. Gud. Gud.
Härlig. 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 Namn. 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 Utan. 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 Vetenskap. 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 Stad. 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 Dyr. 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 Aktivitet. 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 Heja på. Heja på. Heja på. Heja på. Ägg. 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 Kyrka. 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 Härlig. Härlig. Namn. Namn. Utan. Utan. Vetenskap. Vetenskap. Stad. Stad. Dyr. Dyr. Aktivitet. Aktivitet. Heja på. Heja på. Ägg. Ägg. Kyrka. Kyrka. Rymdfärja. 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 Ovan. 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 Examen. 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 Spara. Spara. Spara.
Spara. Hamburgare. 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 Plats. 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 Betala. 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 Tuff. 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 Långt. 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 Vägg. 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 Rymdfärja. Rymdfärja. Ovan. Ovan. Examen. Examen. Spara. Spara. Hamburgare. Hamburgare. Plats. Plats. Betala. Betala. Tuff. Tuff. Långt. Långt. Vägg. Vägg. Rolig. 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 Längs. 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 Ingenjör. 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 Skratt. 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 Gul. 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 Vänster. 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 Hej. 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 Företag. Företag.
Företag. Företag. Kalender. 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 Modig. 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 Rolig. Rolig. Längs. Längs. Ingenjör. Ingenjör. Skratt. Skratt. Gul. Gul. Vänster. Vänster. Hej. Hej. Företag. Företag. Kalender. Kalender. Modig. Modig. Hjärta. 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 Meddelande. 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 Spela. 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 Bekämpa. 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 Drottning. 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 Bränna. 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 Fattig. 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 Blå. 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 Dimmig. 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 Punkt. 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 Hjärta. Hjärta. Meddelande. Meddelande. Spela.
Spela. Bekämpa. Bekämpa. Drottning. Drottning. Bränna. Bränna. Fattig. Fattig. Blå. Blå. Dimmig. Dimmig. Punkt. Punkt.